Riks har tidigare meddelat att EUs coronafond nu är helt klar. Sverige är nu direkt ansvariga för att betala 150 miljarder kronor till främst Sydeuropa. När frågan avgjordes i Sverige i mars var det bara Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet som röstade nej till detta. Med mig för att diskutera mer har jag då Peter Lundgren som är Europaparlamentariker och delegationsledare för Sverigedemokraterna. Välkommen Peter! Tack så mycket! Coronafonden är alltså helt klar nu och ni har ju varit väldigt tydliga med ert motstånd mot detta. Men Europaparlamentets talman socialdemokraten David Sassoli sa att det här systemet bör bli permanent. Kan du förklara vad han menar med det och hur reagerar du på det? Nej, alltså det är ju precis det vi inte vill se hända. Detta har ju då tidigare varit så att det har inte varit tillåtet för Europaparlamentet att ha egna intäkter, alltså egna medel, utan man skulle klara sig på medlemsländernas intäkter. Men här ser man de möjligheter nu att öppna upp för egna intäkter. Och det här är ju federalisternas våta dröm, att kunna tillskansa sig en beskattningsrätt för att kunna utveckla verksamheten ytterligare utan att behöva sitta i situationen att man bara kan röra sig med medlemsländernas pengar. Nu kan man själva sätta igång att utveckla det här federalistiska projektet i en ännu större federalistisk riktning. Mm. Är det vanligt att EU använder olika kriser på det här sättet för att införa nya program och åtgärder och så? Man har ju försökt ganska länge, alltså man använder egentligen varje kris som inträffar till att försöka och flytta fram positionerna. Det är ju ganska ett typiskt exempel på hur man med små steg förändrar medlemskapet utan att medlemsländerna kanske tänker på det, för det går så sakta så man vänjer sig så där sakta vid också. Va? Men vi har ju sett det här innan, om vi bara går tillbaka kanske till 2015, flyktingvågen vi såg över hela Europa då som en direkt följd av att EU inte kunde upprätthålla de yttre gränserna, och där det då genast kom upp förslag på att i framtiden ska man istället fördela flyktingarna utifrån EUs sida. Man har försökt gång på gång med det här, och här ser vi då i coronas spår så såg man en chans här att gå vidare med coronafonderna, att på det viset också smyga in en beskattningsrätt, trots att det är klart och tydligt i Lissabonfördraget att EU får inte lov att ha egna intäkter. Men varför, undrar jag, är det bara Sverigedemokraterna som driver den här frågan på det här sättet? Jag tror det faktiskt beror på att vi som parti, vi lider inte av imperialistiska stormaktsdrömmar, utan vi skulle föredra att se EU-samarbetet som det var tänkt att det skulle vara från början, ett handels- och fredsbejakande projekt där vi samarbetar i de sakerna där vi behöver ett samarbete, men i övrigt styr vi vårt eget land ifrån Sveriges riksdag, och jag tror vi är det enda partiet som fullt ut har den åsikten. De andra säger ibland att de har den åsikten, men när det väl kommer till kritan så ser man inte det i hur de röstar till exempel här nere i Bryssel. Ja, Moderaterna och Kristdemokraterna röstar ju inte nej till den här fonden direkt. Varför gjorde de inte det då? Ja, det är svårt att säga. Alltså, för jag har ju sett i Twitterflöde och sånt där efteråt, till exempel Sara Skyttedal är ju inte alls nöjd med att Kristdemokraterna sitter och rösta för det här paketet. Men det är uppenbart att det finns olika åsikter hemma i Sverige och sedan här nere i Bryssel då också. Och uppenbart är det väl också så, vi kan se det inte minst i den här undersökningen som ganska nyligen publicerades, som visar att det är faktiskt just vi Sverigedemokrater som leder statistiken över de ledamöterna som alltid röstar för att minska EUs inflytande, att minska budgetar, att öka transparensen och så vidare. Den leder vi överlägset. Den här, ja, det var den Brussels report. Exakt. Mm. Och där ser vi då de andra partierna. Det här är saker de säger i valrörelsen, precis som vi säger. Men skillnaden är att efteråt så är det bara vi som faktiskt driver de sakerna. Det gör inte de andra partierna. Stefan Löfven anses ju av Socialdemokraterna vara en duktig förhandlare, men ändå ser Sverige en av de största nettobetalarna till fonden.
Hur blev det så? Ja, det här är ett ganska fantastiskt fenomen måste jag säga. För Stefan Löfven, han vore den perfekta kunden hos hederliga Harris bilar för att köpa just det här fantastiska exemplaret som bara har körts av en äldre dam på söndagar till och från kyrkan. Kan är, alltså det är möjligt hans kompetens räckte för att vara fackföreningsordförande, men som statsminister är han ju ett skämt. Hans arbetsuppgifter ska ju primärt bestå i att stå upp för vårt lands rättigheter och vår befolkning och inte att lägga sig platt på rygg och finna sig i att bli överkörd och skuldsätta barn och barnbarn, framtida generationer för mycket lång tid. Han är inkompetent på sin position, Stefan Löfven. Han klarar inte av de här förhandlingarna. Det var möjligt, det var lättare som fackföreningsbas att fixa de här förhandlingarna. Men han räcker inte till i de här stora förhållandena och det sätter Sverige i stora bekymmer. Mm. Tack så jättemycket Peter Lundgren för att du kunde vara med och kommentera idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.